Nu. Hej, vi har varit ute med lite olika politiska partier och organisationer och frågat vad de gör och berättar lite om sig själva. Sånt som var innan att... Helium. Njut! Hej, vi är här på Pride idag. Jag är ganska nöjd med det kön jag föddes i, så att jag bestämde att byta röst idag. Jag är här med Piratpartiet för att jag är här för att skydda individens rätt att kommunicera skyddat. Mm. Och det också leder till att vi kan kommunicera fritt. Vi kan säga precis vad vi vill till varandra så länge vi snurrar såklart. Utan att någon annan lyssnar. Vilket betyder att vi ska låta så här för fan lyssna på mig liksom. Det är roligt att de borgerliga ungdomsförbunden är här, för att jag till exempel, KD är ju inte här. Och det är roligt att de älskar den här rörelsen och så, men ett av deras samarbetspartier är ju inte ens här. Och jag skulle personligen aldrig sitta med i en regering med ett parti som bryter mot en av våra viktigaste principer, att vara lika inför lagen. Hej, jag tänkte bara säga att vi tycker att all kärlek är bra kärlek. Herregud. Ett snabbt och ordentligt blås är bättre. Ett snabbt och bättre. Inte försiktiga blås, utan okej. Hej. Nej, det går inte. Jag bara stör. Det går inte. Då kan du bli fotosnitt. Testa en gång till. Nej. Är du med? Mm. Hej. Vi vill bara säga att vi tycker att all kärlek är bra kärlek. Jag tycker det är viktigt med Pride för att sexualpolitik är en av de viktigaste sakerna som finns. RFSU är väldigt bra och informativt och jag trivs väldigt bra med att arbeta och prata med, om de här frågorna. Folkpartiet har kämpat för HBT-personers rättigheter längst. Rösta på oss den 19 september. Viktiga politiska frågor som vi vill driva den här valrörelsen som har med HBT att göra handlar om att vi vill införa ett tredje juridiskt kön. Vi vill förbättra möjligheten för samkönade tjejpar att göra insemination. Vi tycker att man ska göra det lagligt med surrogatmödraskap och vi tycker att det ska vara möjligt att ha fler vårdnadshavare.